Ett nytt parti som ska försöka ta väljare från Sverigedemokraterna hade ikväll valupptaktsmöte i Stockholm. Partiet Alternativ för Sverige leds av tidigare SDU-ordföranden Gustav Kasselstrand som uteslöts ur Sverigedemokraterna 2015. Han siktar på att ta väljare som tycker att SD har blivit en del av etablissemanget. Vi driver ju tre frågor som i princip de andra partierna har lämnat walkover i. Vi är Sveriges anti-etablissemangsparti. Vi vill göra vad som helst för att förpassa det svenska politiska etablissemanget till historiens soptipp. För det andra så är vi återvandringspartiet. Vi är det enda parti som vågar driva återvandringsfrågan i Sverige. Och för det tredje är vi partiet för lag och ordning. Ja, Ulf, vilka är de? Kärnan i partiet består av tidigare SDR som har blivit uteslutna. Det är det här gänget kring det gamla ungdomsförbundet SDU som lades ner efter långa och upprepade konflikter med partiledningen. Nu har de organiserat sig och vill ge igen på SDs ledning. Och hur skiljer sig deras politik från SDs? Det är i grunden samma frågor, Sverigedemokraternas frågor, fast i en mer radikal tappning. Till exempel vill det här partiet helt lägga ner Migrationsverket och istället starta ett återvandringsverk som bara ska ägnas åt att skicka tillbaka asylsökande som har fått avslag och även övertala de som redan har fått tillstånd att stanna i Sverige och har medborgarskap att de ska åka tillbaka till sina hemländer. Dessutom vill de helt ta bort kvotflyktingssystemet, så de vill inte ha någon asylinvandring överhuvudtaget. Och hur reagerar SD? Jimmy Åkesson, han avfärdar partiet i ganska råa ordalag. Så här sa Jimmy Åkesson när vi frågade honom på ett möte i Vänersborg ikväll. Nordiska motståndsrörelsen och det här nya Alternativ för Sverige är ju partier som kommer att dra till sig sådana som vi inte vill ha. Rasister, haverister på olika sätt, och det är ju bra att de har någonstans att ta vägen. Hur många röster kan de ta från er, tror du? Jag har faktiskt ingen aning, men det har ju bildats sådana här partier tidigare. Och jag tror att mängden extremister i den svenska väljarkåren är ganska begränsad. Så att jag är inte särskilt orolig. Ja, Ulf, han verkar ju på något sätt nästan nöjd över det här nya partiet. Ja, det är naturligtvis en attityd också. Men på ett sätt så kan det möjligen stärka Sverigedemokraternas ställning. För nu kan man peka på något som man framställer som mer extremt, och då kan Sverigedemokraterna framstår som mer rumsrena. Samtidigt tror jag nog att Jimmy Åkesson är lite mer orolig än han säger, för det är ändå ganska många som har blivit uteslutna eller lämnat Sverigedemokraterna, och det här partiet ska ju då försöka fånga upp dem, och det kan nog bli några tusen trots allt. Tack så mycket, Ulf.